Jag kör till Jerome. Jag tänkte att detta är det första normala jag sett hittills, den första stad som ser ut som jag är van vid att städer ser ut. Och jag tittat på amerikanerna runt omkring mig och insett att det för dem är vad alla andra städer har varit för mig. Ungefär som Italien har jag tänkt. Ungefär som vilken liten stad som helst i de italienska bergen, gatorna smala och vindlande, tanter som gör smyckeskonst och vita pensionärer som tittar på utsikten, storslagen utsikt, finns i Jerome. Jag har slutat att vara bara ögon och börjat se människor istället. Börjat se rörelse, samtal, historia. Jag har tittat ner. Tittat långt ner i det gamla gruvschaktet. Jag har fortsatt att ha fruktansvärd träningsverk. Mina ben har varit gamla ben med skakande muskler och foten på bromspedalen. Och jag tänkte att finns det någonting jag alltid överskattar så är det min fysiska förmåga. Hejsan hoppsan Bergdahl. Klart att du ska lyfta tyngst och gå längst samtidigt. Den dubbla känslan i det, detta förakt för min egen svaghet som också gör möjligt dumdristiga, orädda, självklara herre min gud så verkande ben. Jag har kommit fram till Sedona. En man på turistinformationen har sagt gå till flygplatsen, panoramavy, så jag har börjat att gå till flygplatsen längs med motorvägen. Jag har kommit fram till ett berg och jag har klättrat upp för det. Jag har lutat mig tillbaka mot klipporna och jag har sett hela vägen runt allting mycket, mycket vackert. Jag har på rent fysiskt trots bestämt mig för att ta en annan väg tillbaka. Gjort övermodiga bedömningar av väderstreck och längd och halvvägs runt ett berg dog telefonen med kartan. Och jag tänkte att jag kanske åtminstone skulle tagit med mig vatten. Jag borde verkligen komma fram till en väg snart. Och finns det skallerormar här? Här är min gud bäst att stampa hårt i marken för säkerhets skull. Och jag har sett enbuskar. Stora som träd. Och jag var tvungen att stanna och titta på dem. På samma sätt som jag tittade på rhododendron-träden i Atlanta. Och jag har blivit en europé i den nya världen. Och jag har genomsvettig återfunnit min motorväg. Jag har vandrat åter mot turisterna och barnen och minijiparna och möjliga helikopterturer över de röda klipporna och milkshakes och dricksfontänerna och informationsskyltarna om alla kändisar som någon gång har gjort någonting i Sedona. Och jag har druckit vatten och jag har stretchat benen och sedan har jag kört vidare, vidare genom bergen. Jag har kommit fram till Flagstaff. Checkat in på ett motell och gått direkt till vad som skulle varit ett haiku-slam men som blev en öppen scen och jag har fått nya vänner. De var trötta mitt i veckan men vi har gått ut och varit människor med varandra. Inte symboler, anekdoter, figurer utan endast allt detta. Med mjukhet och svaghet och hårda kanter så som människor är. Som har idéer och historier och skratt och ögon. Detta att vara, inte längre i en parallell verklighet utan endast i verkligheten. Inte längre betrakta den främlingen utan själva livet med sina erfarenheter. Att när andra blir människor blir också jag det. Och de sa, kan du inte bara stanna här? Och jag har för en sekund känt att det är precis det jag vill göra. Och jag har stigit upp före gryningen med mina verkande ben och jag har omslutits av kylan så ovan efter öknen, snålblåsten min kropp borde vara van vid, fukten och regndropparna mot ansiktet på gränsen till snö, på gränsen till iskristaller över grässtråna. Jag har gått till Flagstaffs tågstation och jag har tänkt hur länge skulle jag? I en evighet fortsätta nu så känns det, men jag vet att resandet kräver någonting att resa ifrån. Kräver en startpunkt, kräver ett mål, kräver tiden emellan och kräver någonting att komma hem till. Det kräver alltid ett hem. Och jag har checkat in min väska och klivit ut på perrongen samtidigt som en man i grön tröja. Och nej, sa han, det regnar på ett så roligt sätt att jag skrattade helt ärligt. Inte av artighet utan bubblande. Och han sa, vi får ställa oss under ett tak. Och när jag sa, ja låt oss, sa han, du var inte härifrån.
Och jag skrattade igen och han sa för några månader sedan tog jag färjan från Polen till Köpenhamn. Vi åkte tåg genom södra Sverige då. Och när han sen frågade om jag ville sitta bredvid honom på tåget tvekade jag bara ett ögonblick. Och han hann tillägga, man kan hamna bredvid vilken idiot som helst och anar inte. Och det här tåget brukar bli fullt och jag sa för säkerhets skull att jag kanske skulle sova och han sa det inga konstigheter. Tänk att träffa en författare från Sverige, det händer inte ofta. Jag har också skrivit böcker men bara akademisk litteratur. Och jag har träffat ett geni i grön tröja, ett verkligt geni, ett sådant som fungerar som en miniräknare på riktigt, sa han. Jag vet inte varför han kunde titta på en karta och säga exakt hur långt det var mellan olika platser och omvandlade kvadratmiles till kvadratkilometer och Fahrenheit till Celsius innan jag ens hann be honom. Och han kunde vartenda årtal, varenda sväng längs med järnvägen, varenda station och åtta språk och fortsatt prata bad jag honom och han fortsatte att berätta och jag fortsatte att skratta bubblande. Tidigare flög jag jämt, sa han, men sen fick jag en panikattack så nu tar jag båten till Europa och herre min gud berätta mer, sa jag. Och jag hade ingen aning om att jag hade så många historier i mig, sa han. Och han ville veta allt jag har kommit ifrån och i allt jag sa och i allt jag var jag så mycket av mig själv som en människa kan vara utan att skämmas för ett enda. Och jag tänker att det finns ett grundackord bortom medvetandet. Ett perspektiv man hela tiden söker spegelbilden av. En erfarenhet man inte finner orden för och därför behöver finna i en annan människa. Att allt annat spelar mindre roll när man får just det bekräftat. Dessa yttre omständigheter som då tillåts falla av. Där sitter jag och tjänar i månaden vad han tar i timman. Från varsin kontinent och varsitt språk. I två så vitt skilda världar att det knappt går att bygga bättre motpoler. Men att ovanför det tillåts något annat att sväva. Den allra sköraste av gyllene regler. Jag ser i dig vad jag önskar att du ska se i mig. Och jag har sett New Mexico varmt och utsträckt. Och jag har sett buskar och berg. Och jag har sett snön falla över bergen i Colorado. Jag har sett prärien ta vid i skymningen, Kansas komma som en oändlighet och jag har somnat med huvudet mot ett genis axel och allt i mig har varit avslappnat i det. Och jag har kommit fram till Kansas City och bestämt möte med ett geni i New York. Jag kan visa dig en bra restaurang, sa han. Jag kör ut till flygplatsen sen och jag har haft morgonluften runt omkring mig. Och gått genom Kansas Citys tågstation och det var högt i tak och det var mycket vackert. Och jag har blivit besviken i Kansas City. Researchen stannat av. Jag har glömt bort att det var lördag, att det var USA, att jag behövde en bil för att titta på banken där Jesse James utförde sitt första rån och att biluthyrningen redan hade stängt för helgen. Jag har svurit där jag gått med mina verkande ben och känt arvsynden komma dessutom som på beställning och magen har krampat och ryggen har värkt och jag har tänkt denna kropp. Denna kropp min stackars själ måste släpa runt på. Och jag har checkat in på ett hotell och tagit mina värktabletter och funnit en öppen scen för slampoeter och jag tänkte att det blir bättre när man äter ordentligt och jag har funnit en kinesisk restaurang. Jag har blivit serverad av en skogstokig taiwanesisk kvinna och förstått kanske, möjligtvis var tionde ord hon sa och det var någonting med Amerika. Och det var någonting med de andra kunderna där, de kom från landsbygden. Jag har sett en taiwanesisk kvinna gestikulera med armarna, snurra runt, slå sig för pannan, skratta som besatt. De vet inte hur man dricksar, sa hon. Gick och hämtade kvittorna, jämförde med en man som hade varit där tidigare. Titta, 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 uppmanade hon med gällröst och allt var mycket bättre i Brasilien. Men där tjänar man inga pengar. Jag har varit här i 29 år, sa hon. Och visst är maten bra, visst är maten bra. Hur är det i ditt land? Och jag har inte förstått om en taiwanesisk kvinna menade maten eller hur vanligt det var att bli stämd. Så jag har svarat, det är mycket annorlunda. Och hört en taiwanesisk kvinna skratta som besatt igen. Och jag har hållit mig i bordskanten. Hon har klappat mig på huvudet, satt sig mitt emot, rest sig upp igen, pussat mig på kinden och gett mig kakor att ha på min långa resa. Och jag har dricksat överdrivet mycket till en skogstokig taiwanesisk kvinna och sedan gått till en öppen scen i Kansas City.
Och poeterna är så lika varandra överallt. Och jag har tänkt att det känns som att jag blir äldre för varje scen jag besöker. Blir världsvan och jag har låtit mig följa det. Gå med den enkla bekräftelsen. Bli omsusad och exotisk. Bli mittpunkt och kropp. Och jag har varit på Kansas Citys fulkrogar och jag hittat tillbaka till hotellet. Och jag har somnat när natten blivit morgon och dagen därpå fått en guidad tur till bakismatställen. Och det har varit tjockt och amerikanskt och omåttligt och jag har ätit tills jag storknat och sedan somnat tidigt. För att i gryningsljuset vakna igen och ta mig tillbaka till tågstationen och tåget mot Chicago. Och jag för första gången på 6 dagar rest mig upp ur sängen utan att ha fruktansvärd träningsvärk.